prata om att man kan mäta BMI, alltså body mass index, men man ska alltid ha koll på hur man ser ut runt midjan. Ja. Och vi pratade lite med Alf här, som vi inte kan mäta på, men det gäller ju att fånga upp, är man i en risksituation eller inte? Och då har vi till exempel pratat, som vi gjorde förut, om BMI, när man räknar utifrån längd och vikt, det är sådär bra. Så pratar vi om bukomfång, är sådär bra. Vi pratar bukhöjd, vilket vi ska mäta här nu då. Det är sådär bra. Men sammantaget, alla tre, så får vi en ganska bra indikation med mycket enkla hjälpmedel, alltså... Är du i en blivande risksituation eller inte? Mm. Okej, Ann-Sofie, vi vet att du är 163 cm. Ja. Och visst var det 89 kilo? Mm. Ja. Och då, har du koll på BMI? Ja, då blir det ett BMI på 33. Ja, och det är övervikt? Ja, det är det. Och då är du i riskgrupp för det. Det är för högt. För långtidseffekter. Men det är bara BMI. Vi mäter också. Ja, just det. Och så ber jag dig då att lägga dig här. På britsen. Lugnt och fint. Och sätter... Fötterna är sådär, perfekt. Och vad är det du ska mäta nu? Nu ska vi mäta bukhöjden som är ytterligare en indikator. Mm. Då, det ligger bra, går det fint så? Jajamän, så. Ja. Och då har vi en, vi får väl kalla det för vinkelhake. Mm. Jag måste bara säga, jag tycker du är så tapper som liksom går med på att vi mäter och håller på precis. I tv och obduceras. Nej, det ska vi inte göra. Inte och det ska vi absolut inte. Där håller vi obduktion borta kan jag säga. Och då kollar vi här och då får jag ett mått på 24 cm. Och vad går gränsen för vad som är övervikt? Tack så mycket. Tack. 20 för kvinnor, 22 för gubbmagar tänkte jag säga, för män. Mm. Och då har vi då sammantaget så tänker vi, och allting stämmer. Mm. Mm. Inte men då har vi mätt det och vi ska faktiskt gå vidare för det finns fler sätt att mäta kroppen på. Och vi ska kika lite på det och du ska få testa det också. Yeah. Men det får vi ta om under tiden. Yeah.